En sån här jävla ungdomar. Man har ju tagit över hela stan. Flyttar ju inte ens på sig när man kommer. Det är som man är osynlig. Nu finns de överallt. På biografer och krogar. Skrålar och skränar och prasslar. Det är värsta jag vet när de prasslar. På varenda reklampelare så är det någon fjunig halvnaken tonåring utan ett enda veck någonstans. Vem ser ut så? Men musiken då? Eviga rappande, tröttnar de aldrig på det. Och så när de står och slaskar på varandra, har du sett det? Om man än är så ska man ju bevittna deras fullständiga vältrande i orger av ung kärlek. Det är äckligt. Nu kränkar de den personliga integriteten. Men kommer den då? Kommer den då? Så är det när kärleken tar slut. Ungdomen tar slut och till sist så tar faktiskt hela livet slut. Har de inte tänkt på. Snälla Ulla, kan du inte börja snusa igen? Jag vet, jag vet.